Det här är liksom höjdpunkter på dagen. Få glöst över mörnet och gläfs in i det jag käver. Men tjockar är där ligga och dundra mig idag då. Jag var här, slå som en våld och östa. Ja, det skulle ha valt form. Han var den nästa alltså. Att den ska bjunde och slå ihop östa med våld. Det har varit dubbelt så många idioter här då. Och då är vi plötsligt världens största kommuner. Nej, Vatikan alltså. En vålding ska inte få fara runt här och skryta på sig att oj, jag är från östra plötsligt, och jag är från östra Ivar Åsar. Nej, tack och pris du! Ser du här? Din herre får pölsa i hatta i veckan och på sommet. Flytten runt ett god du vill ha en, ja? Tär en liten bit. Då är du kävig mångrar. Det är sportigt, tack! Så här nu. Där tömmer där pinar det en bil. Jag.